Hallå, hallå! Lekanis här och välkomna till en ny eh, video. Jag är inne på eh, lekani.se, vår hemsida. Eh, så här har vi eh, massa grejer va. Man kan lära ner ett Texturepack, läsa regler och så vidare och så vidare va? Men! Om vi kollar här på första sidan så står det... Nu kan du lära dig om Lekanis städer, historia, kultur och spelare på ett interaktivt sätt genom lecani GPT. En chatt tränar på massa data om Lekani. Så om vi öppnar upp den här i en ny flik och går dit. Så kan vi till exempel, ja den frågar, den har lite så här exempel här på vad man kan fråga. Ja men vem var I Mark 1 till exempel kan vi fråga. I Mark 1 eller Kristoffer var en viktig person i Lecanis historia. Han anslöt sig till servern efter att ha sett ansökningsvideo på Youtube-kanalen Lekani videos skapad av Karl. Kristoffer blev snabbt... En... Ja, ni, ni, fattar. ni fattar grejen här va? Så det är basically en GPT som har stenkoll på Lekani och den kan man använda. Som en gratisanvändare kan man använda den en del om dagen, men som plusanvändare kan man använda den hur mycket man vill. Så det jag tänkte att vi skulle prova nu det är att, för ni vet att man kan ansöka till Lekani, att man kan fylla i detta formuläret och sen skicka och så har man då chans att komma in på Lekani. Vad jag tänkte vi skulle prova var att fuskfylla i detta formuläret genom att be ChatGPT att fylla ut det åt oss. Och vilken bättre ChatGPT än gpt som redan vet exakt vem jag är, vad jag tycker om Lekani och sådär liksom. Så, oj. Vart hamnar jag nu? Så här va. hej! Eh, hej! Hey, kan du hjälpa mig fylla i formuläret för att ansöka till Lekani? Jag tänker att jag skickar dig frågorna, så svarar du som om du var mig. Eller jag, antar jag. Som om du var jag. Eh, och då behöver vi också meddela vem vi är, va? Så, så här, jag heter Karl, men på Minecraft heter jag Lek1224. Min mailadress är info Vad tror du om det? Självklart! Skicka frågorna så ska jag hjälpa till att fylla i formulerat. Vad trevligt, vad trevligt! Eh, då kan vi börja här med eh, första frågan. Vad heter du på Minecraft? Jag heter lektol24 på Minecraft. jag Jajamän, det börjar bra, men det var inte jättesvårt kanske. Och nästa fråga jag lär inte heller var så jävla svår. Vad heter du IRL? Ja, vi borde ju förstås då eh, klistra i de här då. Så jag heter lektol24 på Minecraft och jag heter Karl IRL. Eh, hur gammal är du? Oj, det sa jag aldrig till den, men vi får se om den eh, gissar det. Jag är 25 år. Ja, den här känner till mig, för, för jag har skrivit så mycket med ChatGPT så, så den vet massa saker om mig. <laughs> Okej, okay. ungefär hur länge har du spelat Minecraft? Om du inte vet hur länge sen det var, du skaffar Minecraft, försök att svara på ett ungefär. Jag ska se vad ChatGPT säger om detta. Känner den till mig vad jag, hur länge jag har spelat Minecraft också? Ja, jag har spelat Minecraft i ungefär 12 år. Det stämmer faktiskt. Jag började spela 2011 tror jag. Så det är 13 år sedan egentligen väl. Hur länge har du känt till Lekani? Den här kommer ju att fatta att jag har känt till Lekani hela tiden. Ja, jag har känt till Lekani i ungefär 11 år och det är ungefär så länge Lekani har funnits. Här. Ja, men det är jättebra. Det är jättebra. Det, alltså, uppenbarligen är jag ett OG Lekani-fan liksom. Så admins kommer tro att jag är jätteinsatt nu. Oh, detta blir den första riktigt intressanta frågan. Varför vill du ansöka till Lekani? Här kan du skriva lite längre än i de tidigare frågorna. Berätta gärna vad du värderar hos Lekanis spel spelfilosofi eller vad som fick dig att öppna ögonen för Lekani. Så detta är ju såklart en av de frågorna som jag är mest intresserad av att läsa när jag läser eh, folks ansökningar. Men då ska vi se om den här gör detta på ett snyggt sätt. Jag vill ansöka till Lecani för att jag uppskattar dess unika kombination av tekniska utmaningar och kreativa byggprojekt. Jag värderar Lecanis spelfilosofi... varför är det så jävla svårt ord att uttala? Jag värderar Lekanes spelfilosofi som betonar samarbete, storskaliga projekt och en gemensam strävan efter att skapa en imponerande och vacker värld. Ja! Genom åren har jag följt utvecklingen av servern och blivit inspirerad av de fantastiska byggen och communityn som finns där. Jag hade ju blivit sus av någon som faktiskt skrev sådär liksom. Vänta, är detta för det som svarat? <laughs> <laughs> jag vill vara en del av denna. Detta kreativa och engagerade community. Wait! Är community ett sånt ord som är ETT community? Jag säger alltid EN community. Ja, den, den här säger communityn, och det hade ju varit communityt om det var ett community. Men nu är det communityn, vilket skulle betyda att det är en community. Ja, ah, ja. Det var såhär typiskt såhär fjäsksvar, va? Det, GPT vill uppenbarligen gärna komma in på Lecani, så den, den har ju läst hemsidans content och ser att ah, Lecani, man strävar efter att bygga stora imponerande projekt och sådär. Hur hittar du Lekane? Det här blir spännande! Uh, då ska vi förstås ha med alternativen också. På. Oj. Jag hittade Lekane genom YouTube Lekane-videos. Ja, ah. okej, okay, så so, genom YouTube av Lekane-videos. Yes. Känner du någon <laughs> på Lekane? Det här kommer vi ju veta vilka jag känner, right? Ja, jag känner nicke på Lekane. Det är sant! Jag känner Niki på Lekane. <laughs> och nu kommer nästa väldigt intressanta fråga då. Hur vill du spela på Lekani? Minecraft är ett sandlådespel som alla spelar olika. Beskriv hur du föredrar att spela Minecraft och hur du ser dig själv bidra till Lekanis kultur genom dina verk. Skriv utfärdigt minst 200 tecken. Ska vi se. Vet den här så mycket om mig att den kommer svara som om det var jag? Liksom. För vet den hur jag spelar Minecraft? Eller kommer det bara svara någonting som eh, typiskt Minecraft-spelare? Jag föredrar att spela Minecraft genom att fokusera på både tekniska och estetiska projekt. Jag tycker om att bygga stora automatiserade farmer och system som bidrar till servers resurser. <laughs> jag måste bara visa en del av hemsidan här. Eh, på info. Då står det så här. Innan du försöker ta dig in på Lecani är det bra att veta vad du ger, in, ger dig in på. Jag, Lektol24, vill driva Lecani till att bli en teknisk server med stora automatiserade farmar och stora samarbetsprojekt utan att förlora utseendebiten av Minecraft. Så man ser ju så här, den här chat har ju stenkoll på liksom så här, vad för spelare jag vill ha in på servern. Så det är lustigt, det är lustigt. Men okej, okay, det är i alla fall minst 200 tecken, det stämmer. Men jag älskar att skapa vackra och genomtänkta byggnader och landskap. Terraforming alltså. Jag ser mig själv bidra till Lekanis kultur genom att delta i gemensamma projekt, dela med mig av mina kunskaper och hjälpa andra spelare att förverkliga sina idéer. Jag vill vara en del av communityn och hjälpa till att göra Lekani till en ännu mer fantastisk plats genom mina kreativa och tekniska färdigheter. <laughs> det är så här riktigt, uh, riktigt jävla CV den här försöker jag sammanfatta. Men okej, okay, nice. Uh, hur mycket förväntar du dig spela på Lekäni? Det kan ju vara intressant att veta också. Jag förväntar mig att spela på Lekäni flera gånger i veckan, kanske 10-15 timmar totalt per vecka. Oj, det är faktiskt mycket. Det är inte mest. Det finns de knäppa gubbarna på Lekäni som spelar liksom 20 timmar i veckan mer eller mindre. Eller har gjort vissa månader i alla fall. Eh, självklart kan detta variera beroende på hur roligt jag har och hur mycket tid jag har tillgängligt. Men min nuvarande föreställning är att jag kommer vara ganska aktiv på servern och delta i många projekt och aktiviteter. Ja, men det är så här lite ärligt liksom, säger att jag vet ju inte. Men, men det kan vara eh, ungefär 10-15 timmar. Uh, har du läst Lekanis regler? Det här är intressant. Den borde ha läst Lekanis regler, eftersom den är tränad på Lekanis hemsida. Ja, vi har läst Lekanis regler. Men, och det här är en va, sån checkbox, va? Har du läst infosidan? Det har den ju uppenbarligen, för den har svarat väldigt according till infosidan. Ja. Uh, Okej, okay. det här blir spännande! Bevisa att du läst Lekanisk regler och infosida genom att kryssa i alla påståenden som är sanna. Här är ett som är sanna. Oh my god! <laughs> den satte det! Den satte det! Okej. Okay. Uh. Om du använder Discord, vad är din Discord-tagg? Här kommer ni säkert bara gissa, men ni kommer få rätt för jag använder bara samma <laughs> Lektorn 24, hashtag 1234. Ja, inte riktigt va, men, men bäst. Vi, vi kör på det. <laughs> e-postadress för ansökningssvar. Min e-postadress för ansökningssvar är infoatlekani.se. Och här då, sista viktigaste frågan. På en skala från 1 till 10. Fiskmås. Vad kommer den ta? Vad kommer den ta? Jag skulle säga 7. Okej, okay, vi säger 7 då. Och så skickar vi. Vad vi se om Lekani GPT kommer in på Lekari. <laughs> Och nu står det ansökan till Lekari. Ditt svar är registrerat. <laughs> Men okej, okay. det var väl en lite lustig video. Så nu vet ni hur ni kan fuska för att ta er in på Lekani. Alltså den svarar ju väldigt generiskt liksom, den vet att den är såhär, typ lite designer för att kunna hjälpa folk med sina CVn och sånt här liksom. Så man såg ju att den luskade fram sin liksom chatgpt CV, provsvar-grej där. Man kanske skulle ha promptat den att svara lite mer casual, lite mer som att den inte behöver framstå som någon expert på Lekani. Om du skulle vilja se de svarsalternativen så kan ni antingen prova att gå in på LeCaniGPT. länk finns i description, och skriva in egna prompts. Eller om ni har några andra idéer för prompts så kan ni kommentera det. Då kanske jag gör en till video där vi provar lite olika prompts. för att se vilka prompts som skulle ge mest trovärdiga svar. Men antill den så kan ni prenumerera för mera, ansök till Lekani för att spela med oss och så ses vi nästa video eller livestream eller vad fan jag nu tänker göra. Hej då!